Elbilar idag blir snabbare och snabbare och det är ju roligt som tusan. Men något saknas tycker jag. Visst kan man lägga till driftlägen och massa annat roligt, men ärligt talat, hur ofta har man möjlighet att dra ut sin elbil på banan? Hyundai har nu skapat en N-version av sin Ioniq 5 och för att göra den ännu roligare har man gett en ljud men också en fejkad växellåda. Jag drog ner till deras utvecklingscenter i Frankfurt för att ta reda på om detta verkligen gör det roligare att köra elbil. Right now we'll do the same except Den här bilen har ju då fejkade växlar, eller som de säger, det är fejkat ljud, men det är fejkat för att det ska vara kul. Tanken är ju då liksom att man precis som att det är tråkigt att spela ett tv-spel liksom, utan ljud och utan känsla. Det är roligare med ratten, med kontroll, så är ju det här mycket roligare. Som en elbil som går fort är ju också mycket roligare om det låter och brummar och har sig. Och grejen med det här är också att den inte bara låter. Så vanlig elbil som liksom har ljud har ju liksom ett konstant kurva, måste jag säga. Här kan du liksom med paddlarna då nerskifta. Och när man trycker på och växlar så slår det liksom, det låter bak och låter, men den gör också någonting så att det känns som att du växlar. Alltså bilen dunkar till, eller vad man ska säga. Jag ska försöka se om ni kan se det på mig när jag växlar. Jag ska bara inte köra på den här. Ska ut här nästa. we're in the second exit, so we have two exits. Du ser, när jag växlar så dunkar den till. Ni hör inte riktigt det. Det låter jättemycket där bak och det är larvigt roligt. Ni ser, det är kul. Det är kul på riktigt för att det är just den här känslan den här helhetskänslan som man tappar i en elbil. Även om du har ett fake-ljud på så är det som jag säger att det är som när det är konstant så är det tråkigt. Här blir det att när du slår på växeln så när du växlar, fake-växlar, för du behöver ju inte växla egentligen. Det finns inga växlar. Men när du fake-växlar så känns det. Den här, vilket gör i en sportbil att motorn när du växlar att det faktiskt låter dunk. Och en annan rolig grej är också att de här fejkade växlarna som man slår på den här knappen på ratten. Så du kan stänga av den så du slutar det bara om du vill köra så. Men det vill man inte. De här växlarna då så har ju också slår ju också i taket. Alltså vid 8000 varv, det är inte 8000 varv, men man kan liksom fejkat 8000 varv så slår de i taket. Och då kommer du inte längre, så måste du växla. Nu ligger den går också över i drive-läge, vilket är lite roligt eftersom det blir drive hela tiden. Så nu ligger jag på 3an, jag vet inte om det syns där på. Vi rullar på 6 500 varv. Sen kommer det inte längre. Och det är jätteroligt. Det är så dumt, men det är jätteroligt. Det som också är bra med det här är också att det finns högtalare på inne såklart i bilen. Det finns också högtalare utanpå bilen. Och du kan välja här att gå in i inställningarna och stänga av. Dels kan du välja hur mycket du ska låta, men du kan också stänga av dels de här puffljuden, rodanonk-ljuden kan du stänga av, men du kan också stänga av ljudet ute. Så att de där utanför inte förstår hur roligt du har det, eller hur töntig du är, eller så. Om du kommer hem sent och ska du låta in. Om man är som jag som är då 40 plus och en del till, så kanske man inte vill se ut som man är, eller erkänna att man egentligen är 18 inombords. Då tycker jag man ska flytta på sig.
Det fina med det här är ju också att det drar ingen mer soppa om man ligger på då felväxlar. Det är bara irriterande för de som sitter på andra som sitter i bilen. Det här är också roligt, för nu ligger jag på 8 och vi ligger i 116 km/h. Jag trycker plattan i mattan, då händer inte ett skit. Vilket är liksom exakt samma sak som om du kör en vanlig bil och ligger på 8 i 110. Då kommer det inte hända någonting heller. Så att de har verkligen hittat den där, både känslan fysiskt och det är flera saker. Det jag vill komma till. Att det är känslan i kroppen när man växlar, att det faktiskt rör sig, att man faktiskt får en sån slag. Det är ljudet som är detsamma, eller det är inte riktigt detsamma som en riktig bensinare. Det är fejkat, men det gör inte så mycket. Man hör, det är bara ljudet säger bara till en vad som händer. Och sen så är det den här med att du får lite mer knuff på, alltså med rätt varvtal och sånt. För det fina med en elbil är ju att du har ju full ställ hela tiden. Men den här bilen har 650 hästar och full tork. Alltså det är mer än du behöver, mer än du klarar av. Och det gör att det inte är kul. Man måste liksom det blir lite handikapp där. Det är jätteroligt. Den här bilen ger 0-100 på 3,4 sekunder. Och det börjar bli som standard för elbilen nu. Och det gör ju att det som är kul, den här 0-100, det är ju inte över på 3 sekunder. Den är slut. Sen så kör du olagligt. Det vill ingen göra. Men det här gör att det också blir kul att köra upp till 100. Och ner och runt. Fram och tillbaka. Det är så stupid. Det här är så dumt, men det är också så väldigt kul. Nu har jag stängt av den här funktionen. Och kör. Alltså bilen går ju lika snabbt. Bilen accelererar ju lika snabbt. Det går skitfort. Men det är pisstråkigt. Och sen trycker jag på den här. Då är det jättekul. Jätteroligt. Det här är andra ljudet som heter Evolution. Det här är Supersonic som ska vara lite som en fighter jet, som en jaktförband. Men jag tycker Ignition är roligast. Alltså sättningen på den här bilen är också väldigt hård. Det kanske ni ser mig på den där man liksom bumpar runt. Att det faktiskt är nu har jag bara fokuserat på ljudet här mest. Men det som bidrar väldigt mycket är också att det är skön ratt och att det är hårt och det är skålade stolar och dämparna är hårda och allting är liksom. Jag vill väldigt gärna ta ut den här på en bana. Inte för att jag kanske skulle prestera så jävla bra på, men det hade varit roligt. Det har varit väldigt roligt. Jag kör ju liksom inte fortare. Bara för att jag växlar ner, men det gör mig gladare. Man ska ju vara glad.